Då säger jag välkommen till Felix Pettersson och Jonathan Nilsson och jag och Andreas Westling på Hockeymagasinet. Vi kör en liten spontanstudio här efter, under dagen har det ju varit lottning inför Junior-SMs kvartsfinalen. Och det vi ska prata om idag är såklart det vi fokuserar på, J20. Vad känner ni så här spontant efter att ha sett lottningen? Tuffa serie, tajta serie. Mm. Det var väl ingen som stack ut som någon given på något sätt, kan man säga. Nej, jag tror alla går till tre matcher. Mm, mm. Och om man ska blicka tillbaka lite då, vad säger vi om åttondelsfinalerna? Var det något som stack ut där? Ja, nej, men det var väl... Vi fick ju se två skrällar mer eller mindre. Om jag inte missar någon. Både Örebro och Karlskrona som tog sig vidare och som kanske inte var så jättetippade på förhand att ta en fast i kvartsfinal, men som gjorde det ändå. Det kan ju vara guld värt även nu i kvarten, så att säga, och ha det i ryggen. Mm. Mm. Och du då, Jonta? Jag minns framförallt Luleås upphämtning mot Skellefteå där i tredje avgörande match, och Skellefteå ledde med 3-0 en bra bit in i i andra perioden, så fick Luleå in två snabba mål innan tredje där, och sen så gjorde de fyra till och vann med 6-3 på bortaplan. Det var inte mer. Mm. Luleå fick ju hyfsad förstärkning där också med Viktor Gran och Isak Lundström såklart. Sen var det ju ytterligare en spelare, Nils Lundqvist var det, va? Nils Lundqvist. Ja. Vad säger vi om dem? Både Nils och Isak stod ju för tre assist i matchen där, och det var väl de som låg bakom de första viktiga målen som gjorde att de kom i kamp. Så ja, riktigt stark förstärkning. Mm. Ja, det är hyfsad stjärnglans att få in det där laget till avgörande match. Ja, verkligen. Framförallt en sån som Isak Lundström såklart, given forward, har ju gjort det jättebra i en bra säsong i SHL och kommer nu här alltså i 20 och förstärker du. Och känns ju som den givna stjärnan här nu som ska bära laget hela vägen. En annat lag som såklart var ett litet utropstecken tycker jag i åttondelsfinalen är ju Karlskrona, som slår ut Färjestad. Vad säger ni spontant om dem, deras resa? Ja, men det är en jävla, de har ju varit bra hela våren egentligen i fortsättningsserien. Och har ju levererat kanske framförallt i powerplay inledningsvis. Men mot slutet så har de varit jämna på i princip alla spelformer. Och ja, de var om inte en storlek större så åtminstone samma storlek som Färjestad i den här serien. Och det räknade man kanske inte med på förhand, Färjestad som liksom var... kändes som ganska slagkraftigt lag med eventuellt chans på, ja, men en medaljplats eller något sånt här. Mm. Så att han är en riktigt stark, och snackade lite med tränaren Arto Miettinen där efter första matchen. Han pratade om det, hur killarna växer några centimeter i såna här matcher, och de har ett jävla go i laget. Mm. Ja, som jag var inne på det innan, att det kan ju vara guld värd. Det här är mitt fjärde år som jag är bak i New York, och jag kommer ihåg när jag pratade med Arto där för, blir det 2 år sedan, när Karlskrona flyttades upp till superelit i och med att A-laget gick upp, och jag kommer ihåg då att då fick de ju jaga spelare för att få upp ett lag. Han hade en rätt tuff utmaning där att liksom överhuvudtaget ställa ett lag på benen som var hyfsat slagkraftigt. De hade ju gått från J20 division 1, alltså inte elit utan 2 serier upp i superelit, och då ska man ju veta att det är enorma steg vi pratar om. Och att då idag 2 år senare var ett av 8 liksom främsta lagen i landet, det är ju såklart en fantastisk resa, och det här, de har ju aldrig spelat kvartsfinal tidigare, så att jag tror man lever mycket bara på det alltså. Och jag tror att det blir en tuff motståndare även i en kvartsfinal för Växjö. Absolut.
Men vi kanske ska helt enkelt göra så att vi blickar framåt lite. Och det var ju som sagt kvartsfinaler idag. Jag själv har ju live-rapporterat under lottningen idag på förbundet. Och till att börja med, skitkul att se det stora intresset som var. Vi hade alltså närmare 3000 personer som har varit inne och följt på den här lottningen. Alltså som var både J18 och J20 på ett annat sätt. Och skitkul såklart för oss och för juniorhockeyn. Och jag tänker att idag att vi går egentligen igenom varje matchserie och börjar väl egentligen med den översta. Brynäs valde ju Örebro. Vad säger vi om den matchserien? Ja, framförallt det jag tar med mig från Brynäs åttondelsfinal är ju Adam Boqvist som kom in och spelade de två sista matcherna och han var ju helt avgörande. Det var han som gjorde målen också. Mot Södertälje i 3-2-segen där. Så, jag vet inte exakt hur det ligger till. Han spelade inte med A-laget här nu senast mot Växjö heller. Så de kan väl räkna med han i 20-slutspelet. Ja, men det tror jag också. Felix? Det känns som att de blev lite tagna på sängen där av Södertäljes offensiv i första matchen där. Men ja, de reste sig, inte minst tack vare Boqvists hjältedåd eller vad man ska kalla det. Och möter nu Örebro som också är lite, har lite Karlskrona-vibbar eller vad man ska säga. De har lite underdog-mentalitet, de är ganska kompakta samtidigt som de har fina offensiva begåvningar. Så det kan bli tajt där. Ja, men verkligen. Och det som egentligen talar mot Brynäs, om jag ska ta det, jag har ju faktiskt pekat ut dem som guldfavoriter och det står jag för, men efter att ha sett dem tidigare år så är det ju så att de alltid, eller väldigt ofta har vunnit grundserien och varit väldigt bra topp 10-serien, men så fort det blir slutspel så har man fallit ganska pladask. Och det var ju på väg att hända nu redan mot Södertälje när de åkte på Stordäng där, men de lyckades vända det. Men jag tror ju att man inte har råd i den här matchserien att komma ut på det sätt man gjorde i första matchen. Utan nu, de måste spela sin bästa hockey och gör de det så kommer de gå vidare med 2-0 matcher. Så mycket bättre är de än Karlskrona, men samtidigt så som vi har sagt, Karlskrona är inget lätt lag att ha att göra med. Och de lever ju bara på det faktum att de inte har någonting att förlora och redan har gjort en historisk säsong i klubben. Jag ser Brynäs som stor favorit där, men man får fastna se upp. Så långt kan man göra. Ja, men jag är lite intressant. Jag tror att Brynäs tar med två-1 i matcher. Jag tror att det blir en tredje avgörande. Men jag tror att vi kommer få se Örebro verkligen trycka på gasen i match 1 där på hemmaplan. Och verkligen försöka få Brynäs ur balans. Vi får se om det håller. Ja, och det som är intressant med det här junior-SM som skiljer sig mot många andra slutspel är ju att mycket avgörs ju faktiskt i andra serier. Nu pratar jag SHL. Ta Brynäs som exempel. De möter Växjö i SHL-slutspelet och mycket talar ju för att Brynäs. Nu kommer jag säkert få många ilskna kommentarer här, men jag ser ju Växjö som stora favoriter där och då ser jag också tänkbara förstärkningar till Brynäs i 20-lag. I form av Jesper Boqvist då till exempel. Och Samuel Asklöv var ju där också. Så att där har vi två tänkbara guldspelare liksom för Brynäs. Men då ska vi såklart ta oss vidare här också. Man ska inte ta händelserna i förväg. Men sådana där faktorer spelar väldigt stor roll i SM. Mm. Jag kan skjuta in Marcus Westfeldt där som har spelat en del med J20. Precis. I första formationen och är bekant med killarna. Så att, ja, Alexander Bjurström har varit upp en del också. Eller så är jag kanske fel, men hur som helst. Vi rullar vidare till matchserie 2. Växjö och Karlskrona. Vi har ju varit inne på Karlskrona här. Vi kan ju då börja med Växjö. Säg om det ser jag sen så länge. Jonta, du får börja. Jag skickar bollen till dig här. Den här tystnaden klarar jag inte av. Spelare det här året. Jag gillar uttalet. Ja. Och sen Sunnefors också. Alltså det känns som att de har den offensiva spetsen. Verkligen. Men
om vi ska komma in på Karlskrona så jag tror fan att de tar det här. Ja, härligt att höra. Du sticker ut näsan där. Ja, jag sticker ut näsan och tror att de är så här bra. De hade en tung höst, men det berodde mycket på skador, så de är absolut på samma nivå som de andra topplagen. Det är lite grann som du var inne på det med Brynäs. Om Brynäs kommer på, kan vänta sig förstärkningar, så kan ju Växjö in. Exakt. Jag hoppas ju nästan att Brynäs går vidare där, bara för att vi ska få se Elias Pettersson i J20. Ja, det hade de frågan är om han blir i J20 eller om han drar över till... Ja, precis. Jag är lite tveksam på om Vancouver hade låtit honom spela i J20 faktiskt. Ja. Nu när du säger det är lite för mycket pengar på spelare kanske. Ja, kanske. Ja. Men, nej, ja. Men jag är inte riktigt lika såld på Karlskrona som... Hur mycket fick du för att säga det där, Jopna? Ja, nej, helt rätt. Nej, alltså Växjö har ju varit bra hela året. Jag hade inte jättehöga tankar på dem inför våren här när de bytte av tränare och alltihopa, men de har ju visat att det sitter ju i liksom, sitter ju hela lagbygget, den här segerkompetensen, om man ska säga. Så jag tror att vi kan räkna med att de kommer fortsätta och spela på hög nivå. De har ju, de är ju en av de här stjärnorna, men de har ju flera. Jag är väldigt förtjust i August Nilsson på backen. Tycker han är väldigt klok. Jag tror Växjö tar hem där. Jag tror att de kanske gör det redan på fredag. Och jag är lite inne på samma spår som det, Felix. Och det som också talar lite för Växjö tycker jag är att de var ju SM-final i fjol. Och vi ser ju några tunga spelare som är med i år också. Ludvig Wisten var ju med i fjol. Och han drog tungt lass i fjol redan när de gick till hela vägen till SM-final. Och torskade på straffar mot Bono. Ja, det var kanske den suraste förlossningen jag har bevittnat. Men även målvakten Pontus Eltonius, om jag talar namnet korrekt, var ju grym redan i fjol och kommer vara en stor... viktig roll i det här laget i år och har ju redan visat det i slutspelet att han är en av de bästa målvakterna. Så att Växjö har en bredd och en spets som jag tycker definitivt talar i den här matchserien. Och ja, jag är stora favoriter i mina ögon, men jag, som sagt, Karlskrona har vi sagt tillräckligt mycket om och kan mycket väl skrälla här också om Växjö inte är på tårna. Yes! Vi rullar helt enkelt vidare till nästa matchserie och ska vi se här så jag tar det i rätt ordning. Vi tar HV71 Frölunda. HV71 fick då välja Frölunda som tredje lag. En ganska spännande matchserie på förhand, eller vad säger ni? Absolut. Jag vet inte hur mycket val det var, men de andra de kunde välja var Modo. Ja, precis. Så att det var lite pest eller kolera där tror jag faktiskt. Jag tror verkligen det. Nej, men alltså, jag tycker att den här serien är absolut svårt. Jag ser så mycket som båda lagarna för sig. Liksom. Kasta på varandra eller vad man ska säga. En liten grej jag med sig är ju att Björklövens säsong tog ju slut. Nu är det tyckarna. Och de hade ju lite utlånade förlandspelare. Jag har faktiskt lite nyheter där. Jag fick faktiskt lite inside information precis vid att Frölunda kommer få förstärkning i form av Filip Westlund från Björklöven som du är lite inne på. Jakob Stenqvist är aktuell och även Jakob Petersson säger man kanske, det är bättre. Men de tre är i alla fall högaktuella och Filip Westlund vet jag redan är klar för att förstärka Frölunda, så att tre hyfsade spelare att få in. Vilken tur, för det har jag skrivit i mitt tips. Ja, jag kände att jag slänger in det där så att så kan du... Har vi tittat avslöjande här? Nej, men... Ja, men gött. Ja, men jag tror på en stenhård serie. Kan gå hur som. Verkligen. Verkligen. Ja, samma här. Ja, det kan gå till vilket håll som helst. Och jag tycker det känns som två väldigt offensiva lag här. Och det kan nog bli väldigt målrika matcher mellan Frölunda och HV71. Målvaktsspel, klyschigt som den låter, kommer bli så roligt avgörande. För något vis så
Det känns som i mina, ja, någonting för mig säger att det är Frölunda som kommer ta sig vidare här, och det är inte bara för att de får in förstärkningar, utan för att jag tycker väl på något vis att man har ett jämnare, man är lite jämnare som lag. Jag tycker H71 har brustit lite i försvarsmässigt under säsongen och gått lite upp och ner. Nu imponerade man i och för sig mot Leksand här, tycker jag, och faktiskt det enda laget som gick vidare direkt med 2-0 i matcher, så att jag ska inte vara för kritisk här mot HV71, och lika stor chans är ju att de går vidare här. Det finns egentligen ingen favorit, utan här blir det egentligen vilket lag är det som har bäst form när det gäller och vem som får ut så mycket som möjligt av laget. På tal om form så kan vi ju nämna Samuel Fagemo i Frölunda då, som vi utsåg han till månadens spelare i fortsättningsserien i februari. Då han gjorde bland annat hattrick, och nu gjorde han ju hattrick i andra matchen här också. Extremt farlig målskytt alltså. Han kommer definitivt HV71 få se upp med. Och då kan man även ta en i HV71 och Erik Brännström som förstärkt sin A-laget. Gick in och levererade direkt och kommer ju vara en otroligt viktig spelare för HV71. Det är liksom, här är en spelare som är på gränsen till NHL-klass i mina ögon och har ju imponerat hela säsongen i både SHL och JVM. Och det är en av de bästa spelarna vi kommer ha i det här slutspelet. Så ja, där har vi ju en liten head-to-head fight kanske. Absolut, jag tänkte en annan liten match i matchen skulle kunna vara David Gustafsson och Jakob Petersson. Helt klart. Båda två väldigt duktiga tvåvägsspelare som förmodligen kommer att få dra ett väldigt tungt last nu. Om det blir en sån målrik serie som vi kan vänta oss. Precis. Jag ska ändå nämna det nu när jag satt ju med här under telefonkonferenserna på morgonen när de valde. Och vi kom överens, jag och förbundet, att vi skulle ha ett upplägg där när tränarna hade valt lag då. Att de skulle lämna lite motivering till valet. Och det var nästan väldigt komiskt bara när det var J20 då, då. För att alla tränare sa exakt samma sak. det är geografisk närhet som har avgjort det här. Och så nästa, ja det är samma. Och så nästa, ja det är samma här. Så att det var till slut att jag satt och skrattade liksom. Logistiken avgjorde sa den för sista liksom. Ja, det var ju kul att ni bjöd på de saftiga citaten. Jag ska slänga upp en citatrubrik här, tror jag. Logistiken avgjorde. Tror du att det är hela sanningen eller blir det lätt för tränare? Nej. Ja, precis. Jag tycker det är lite tråkigt kan jag känna om jag ska skicka en pik till tränarna. Men det var väl inte så mycket mer att säga för dem kanske. Men lite tråkigt, absolut. Ja, vi har ju då en matchserie kvar. Och där var det ju faktiskt Luleå som då fick Modo. Här känns ju, båda lagen har ju fått, vi var inne på Luleå, och båda lagen har ju fått väldigt mycket förstärkning. Framförallt Modo då från A-laget. Så det är två stjärnspäckade lag här som ska drabbas samman i kvart. Vad säger vi? Felix, du får börja den här gången. Också en ganska svårtippad serie egentligen. Framförallt nu när Luleå är så pass förstärkt som de är. Och jag tycker att, som Jonte framförallt har varit inne på, den här senaste matchen mot Skellefteå, där visade de ju prov på en riktig vinnarkapacitet, eller vad man nu ska kalla det. Och verkligen kunna lyfta sig i ett sånt läge och vända matchen helt. Det blir en lite tuffare möte att knäcka för Modo än vad Djurgården kanske var, även om Djurgården ändå tog en match där hemma. Jag tror att det här kommer bli också en väldigt jämn matchserie. Just på grund av allt det här. Men jag tror väl kanske att Modo, som ändå haft några veckor på sig att spela ihop laget och som har lite mer A-lagsreserver än vad Luleå har i slutändan. Jag tror att det räcker i slutändan. Ja. Nej, men jag är inne på samma spår. Framförallt i Modos offensiv gjorde de 7 mål första, 5 mål andra och 6 mål tredje här mot Djurgården. Helt okej. Ja, och ur ett tittarperspektiv tror jag det kommer bli en riktigt rolig serie att följa också. Många mål och jämnt tror jag också, även fast fördel med Modo truppmässigt. Ja, alltså jag hör vad ni säger, och absolut Modos offensiv blir ju inte att leka med, det såg vi som sagt mot Djurgården här. Så jag
på något vis måste jag ändå säga emot det då. Jag tycker, jag känner att årets Luleå är, det har allt som behövs egentligen. Det är den sista pusselbiten. Är väl egentligen bara att få allting att klicka liksom helt och hållet. Nu har man liksom bara haft de här lagsförstärkningarna en kortare stund. Men jag tror att det här laget kommer växa ju längre tiden går. Och man har liksom viktiga pjäser på, i Viktor Kran, en extremt bra tvåvägsback med starka ledaregenskaper som jag tror kommer vara alfahanen i den här truppen, om man ska säga så. Lägg där till Isak Lundström, så ja, jag tror stenhåll på Luleå faktiskt. Och även om Modo kanske känns liksom starkare om man ser till hela laget, så nej, jag säger Luleå. Det gör du bara för att jag och Jonta tippat guld. Men jag känner att han kan inte sitta sig emot. Nej, men jag satt faktiskt fundera här innan på just den matchserien som jag tyckte på förhand var den mest svårtippade liksom. Och sen kände jag till slut att någonting med Luleå tycker jag känns som, ja, jag tror det faktiskt kan bära riktigt långt. Mm. Nej, men jag tror absolut att det här kommer vara en väldigt underhållande serie att följa. Jag tror att den här av alla serier kanske kommer bjuda på mest slutspelskänsla. Ja, det är min känsla också. Sen tror jag Modo kommer sätta upp mina ord i omklädningsrummet här nu och verkligen slå mig på fingrarna sen. Men ja. Intressant, gubbar. Har vi något att tillägga här på kvartsfinalerna? Oj, jag vet inte. Jag tycker vi har pratat ganska utförligt om. Ja, men det håller jag med om. Kan vi passa på att tillägga då att vi kommer vara på plats såklart under JSM-helgen i Nyköping. Och bevaka från och med U16-finalen hoppas vi. Och tills att det är avgjort i J20 också då. Fullspäckade dagar och vi kommer gasa med allt möjligt på sajten. Men vi kanske helt enkelt ska nöja oss där och blicka framåt mot kvartsfinalerna som spelas, vad blev det nu? Det blev onsdag, fredag, söndag. Vi säger rätt nu, jag som ändå har suttit med det då. Ah, ja. Jag kan dubbelkolla lite snabbt. Onsdag, fredag, lördag ser ut så. Onsdag, fredag, lördag. Där har vi dem, dagarna. Grymt! Men tack så mycket. Och så får ni helt enkelt spaning på sajten för mer material inför JSM. Grymt! Ja, tack. Tack.